Hejsan. Ja, här är Gunnar, Martin Aronsson. Jag vill kortfattat berätta om en e-kurs. Och det är Finn möjligheterna med din högsensitivitet. Och väldigt kortfattat så kan man säga att det är en slags genomgång av olika livsområden där det är möjligt att för dig som högsensitiv få coachande aspekter. Så att vi går igenom exempelvis sociala evenemang som födelsedagar, dop, stora fester, balanser. Vi går igenom parrelationer, äktenskap, samboskap, vad det nu kan vara. Vi går igenom HSB och familjen, alltså det var för dig som barn, om du är högkänslig, och relatera det till nuet. Vilka möjligheter finns det här och nu? Det är möjligt att du har med det gamla, vad ska vi kalla det, problematiska minnen som väcks av att du varit missförstådd och så när du var yngre, alltså att människor förstod inte dig. Så att man kan fråga sig, kan jag göra någonting nu, just nu, utan att behöva gå in i en slags terapeutisk process som sträcker sig över en längre tid? Och du menar att det finns. Det är naturligtvis beroende på den idégrund som jag står på. Och det handlar framförallt om nuet. Vad är möjligt i nuet? Alltså inte att egentligen gå tillbaka 10, 15, 20, 30, 40 år och liksom gräva allt för mycket i det. Naturligtvis kan man relatera till det förflutnas händelser. Barndomen är självfallet väldigt viktig för alla människor. Och i synnerhet kanske för då högsensitiva. Varför? För att de upplevs då liksom allting som högelektriskt spänningsfält. Om du förstår vad jag menar. Och det gör du förstås om du är högkänslig. Så att det kan finnas del i bagaget då som man kan behöva. Ja, åtminstone söka genomlysa, förstå, begripa, hantera i vardagen här och nu. Men återigen, centrum är idag, den dag som idag är. Och vi har fler områden. Jag tar också upp det här med HSB och kreativitet. Väldigt, väldigt ofta så att högsensitiva har det här i sig på något sätt, med högkänslighet, konstnärskap, kulturellt intresse och sådana saker. Också en avdelning här som handlar om naturligtvis hur hantera högkänslighet på jobbet, med jobbet, i jobbet. Det finns väldigt ofta en vad ska vi kalla det, hög ambitionsnivå hos högsensitiva, och man vill liksom göra sitt bästa, sitt absolut bästa, och det är inte alls drivet egentligen av att exempelvis en chef skulle säga, ja nu får du verkligen göra ditt bästa, utan det ligger i sakens natur. Om man är högkänslig så vill man göra så bra som möjligt, är dock inom sitt eget fält, sitt eget ansvarsområde, för att det är det som är det centrala. Det är på något sätt som att det är en zon där man arbetar. Sen, det som är utanför där kan liksom vara egentligen ganska likgiltigt, tror jag menar. Men inom ansvarsområdet är det väldigt väsentligt. Och eftersom då själv verksam som coach, jag har gjort det här i 19 år, finns det alltid möjligheten att lägga in coachande aspekter, coachande synpunkter. Väldigt enkelt så kan man beskriva så här. Vad jag förstår efter att ha studerat Lane Arons material och gått igenom hundratals, kanske tusen olika vittnesbörd, åsikter, perspektiv från högkänsliga, högsensitiva, just när det gäller jobb, det är att på något sätt hitta ett mer oberoende fält, alltså ett fält där du kan arbeta något mer oberoende än beroende, om jag uttrycker så, definierar det så. För att skapa en form av frihetskänsla i det, att du kan kontrollera din egen omgivning, din egen närområde, närsfär. Det handlar också om att kunna hantera sin arbetstid, i alla fall bättre, kunna ha mer flextid. Därför, för att högsensitiva ofta, inte alltid men ofta, enligt Eleanor, behöver tid för att dra sig tillbaka, återhämta sig. Och där återhämtandet, det kan liksom tolkas på olika sätt. Det kan vara en fysisk återhämtning, det gäller för vissa människor, vissa högsensitiva människor. Det kan också vara en psykisk återhämtning och en kombination av dessa, naturligtvis. Men om jag talar för mig personligen som högsensitiv, så är det inte så att jag behöver fysiskt återhämta mig. Utan det är mera
psykiskt, alltså av själva mångsidigheten, mångfrekvenserna, ute på stan på något sätt man är någonstans, eller man är tätt tillsammans på någon fest eller någonting sånt, så är det väldigt stark psykisk påverkan, inte så mycket fysisk återhämtning men psykisk. Människor är olika och här gäller samma sak förstås inom högsensitiva sfären. Så vi tar upp lite grann om det. Vi tar också upp om det här att själv ha högsensitiva barn i sin egen familj. Alltså om du är högsensitiv, har du högsensitivt barn, ni har högsensitivt barn tillsammans. Hur göra där? Hur göra då? En klassisk variant i alla fall är att högsensitiva barn är väldigt känsliga för de kläderna de har på sig. Så att det är vanligt att det kan bli en slags brottningsmatch där mellan vilka kläder som ska användas och vilka som absolut inte ska användas. Material är alltså viktigt, hur det känns. Och det kan vara då viktigt för alla föräldrar att känna till detta, att hitta kompromisslösningar som fungerar tillsammans med högkänsliga, högsensitiva barn när det gäller den aspekten. Det gäller också att förstå att högsensitiva barn inte i sig av naturen är blyga för att de är högkänsliga, högsensitiva. En misstolkning som Elaine Aron tar upp är exempelvis att högsensitiva barn som sitter och lekar för sig själva i förskolan, då tolkas som oj, hon är nog liksom asocial, lek inte med de andra barnen, eller oj, hon känner sig nog ensam, det är ett problem, oj, vad ska vi göra nu då? Elaine Aron menar alltså att det kan vara ett missförstånd. Inte alltid, men ofta helt enkelt att högkänsliga barnet vill leka för sig själv. Och då leker barnet för sig själv och sen när barnet lekt färdigt så vill barnet vara med i gänget igen. Och leker gärna med gänget tills det är dags att känna någonting annat. Och göra någonting självständigt. Så att det här är viktiga punkter tycker jag själv i alla fall att gå igenom. Och även att föra ut i samhället så att det blir allt mer begripligt för de som inte är högkänsliga. Eller när de pratar om att det är ungefär 15-20% som är högkänsliga. Så det är en stor minoritet om man säger så. Men då majoritetssamhället är det som styr och ställer, så är det också centralt att liksom föra ut informationen, föra ut budskapet. Så att samhället i allt högre grad kan inrättas också för högkänsliga, högsensitiva. Jag tänkte nu avsluta det här. Du har i alla fall fått en liten inblick i den här e-kursen. E-kursen är i princip är det 7 delar. 7 delar text, 7 delar audio, 7 delar video. Ungefär som här. Va? Vi sitter och pratar med varandra. Men jag vill också säga att du har möjlighet att också under den tid som kursen varar få coaching, alltså personlig coaching, via mail. Du kan fråga och ta upp precis vad som helst i detta och det är vanlig professionell tystnadsplikt som gäller i detta, vår kommunikation. Och förhoppningsvis så är det en hjälp till självhjälp för dig. Den här kursen som heter alltså Finn möjligheterna med din högsensitivitet, HSP. Du är välkommen att beställa den. Du har material precis på sidan här, det är bara att köra igång i så fall. Om det känns rätt och bra för just dig. Tack för mig. Hej då.